Tagning 1. Vem är du och vad är din roll i konferensen? Vem jag är som person, eller? Jag heter Adam Lundgren och jag spelar Jonas i konferensen. Han agerar väldigt mycket utifrån det som är bäst för honom kan man säga i varje given situation. Som bara allt, att allt bara ska gynna honom och hans intressen. Jag var lite orolig först när vi skulle börja filma med... Eller just hur jag skulle funka med Patrik. För det var några scener som jag skrev med till honom. Så här, fan, jag vill ändra det här. Så vi skickade lite fram och tillbaka. Och så, fan, jag vet inte om vi fattar varandra riktigt här. Så bara, Så att jag första landade dagen vi hade någon scen som var väldigt viktig för min karaktär och som vi hade pratat mycket om. Jag bara, får jag testa mitt förslag nu? Så jag bara, ja. Så gjorde jag det bara. Han bara, väldigt bra. En till sån. Jag bara, okej, nice. Okej, vi hajar varandra. Han förstår min, liksom, vad jag vill göra. Och, liksom, och sen var det bara... Det är alltid kul att spela en roll som liksom... Som är så jävla ego. Det finns alltid en tydlig riktning i vad man liksom ska göra. Jag gick in i det här arbetet nästan med mer att jag vill testa en spelstil. Att liksom, när genren bjöd in till det lite och Patrik gillade det när vi provfilmade och sådär. Jag vill liksom pröva och spela mer, vad ska man säga? Alltså expressionistiskt kanske, eller lite större, lite mer utsvävande än vad jag har gjort tidigare. Så det var väldigt tacksamt då för att göra en sån här typ av roll som är så liksom himla i sitt eget och ser på sig själv som väldigt överlägsen och för mer. Då, det kan bjuda in till att ta i mer att göra. Och att genren är liksom, att det finns mycket humor i det och då kan man ju liksom gärna vrida på lite. Och då kul att det alla hade gjorts innan och då får göra det ett sammanhang som ändå känns väldigt premium och satsigt, att man har ändå haft en hög konstnärlig ambition vad gäller foto, kostym, mask, cast, looken, allting liksom, även story och manusmässigt. Så det kändes mer som en jävligt bra historia med roliga karaktärer som råkar vara en skräck liksom. Man har ju läst boken, läst manus och fått en bild av alla karaktärer i huvudet lite grann, och vissa kanske man inte hade så liksom, så vad ska det där bli? Och så ser man alla på plats i det här konferensrummet i sin kostym och bara, shit, vilket gott och blandat det var här. Det var skitkul att göra. Och det är ju verkligen en ensemblefilm. Det är nästan som att modern har liksom huvudrollen i den här på något sätt. Jag har själv kollat mycket mer film det senaste. Det är någonting med att få med sig en hel historia från A till Ö på en kväll istället för att ha en serie som ligger och tuggar. Det har också sin plats och sitt värde, men jag har börjat försöka ha film som mer standard än att ha liksom 2-3 serier igång hela tiden. Liksom. Arbetet tror jag är väldigt likt. Det var mer att i en serie har du en längre båge att förhålla dig till som du liksom kanske måste portionera ut mer. Liksom, eller ja. Fast egentligen är arbetet exakt samma. Det är bara ett annat förstoringsglas. Typ. Jag har nog blivit bättre på att njuta även av de tuffa stunderna som är på set. För ibland är det ju där att man cyklar någonstans med blodsprutan i hela facet och det är skitkallt och liksom regissören sitter i någon van med någon walkie-talkie man kommunicerar igenom eller det är liksom man ska bada i vatten i oktober och det är liksom man står i en jävla regnmaskin och det är minusgrader och det där och då är man ju så här bara, fan, jag kan inte bara sitta i en värmetält och dricka en kopp te liksom och käka lite nötter typ. Men jag blir bättre på att försöka uppskatta även där och då att bara okej, vänta nu. Det här är det. Det här liksom att få vara här och nu även om det är jobbigt och smärtsamt och liksom tufft och att njuta av de stunderna, för det är fan inte alla som får göra det, och det är oerhört privilegierat ju att få vara med om det där. Framförallt när det är ett sånt här projekt som är så oerhört kul och lustfyllt att vara med, då är det bara att
tacka, ta emot någonstans och liksom ja, försöka njuta så gott det går. Jag var på med hockey förut, jag skulle bli hockeyproffs tänkte jag. Så började jag en amatörteatergrupp när jag gick i högstadiet och tyckte att det var kul, och så var det mer bara att jag så här, det var nog någon lekfullhet och något med sammanhållningen att vara på den här teatern när man liksom var 13, 14, 15 och hänga kvar där i premiärveckan och greja och fixa. Det var någonting med den här lägerkänslan tror jag som jag drogs till ganska mycket. Ja, leken i det hela. Jag har nog alltid liksom hållit på och skojat och grejat även i skolan och allt sånt där. Så var det nog med att, ja det var kul, hur gör jag det här mer? Och så fick jag någon roll, följde med på någon casting för någon film och så fick jag den och så, ja det här var kul, det vill jag göra mer. Så det var mer att det bara blev ett vidare, en nyfikenhet som fortsatte liksom rulla. Och så jag hoppas att folk kan bli nyfikna då om man ser liksom den här masken kanske någonstans och så bara en svensk slasher och så ser man kanske något klipp som verkar lite, aha, det verkar lite kul också, ja, weird, och den är väldigt egen, vilket känns väldigt spännande och kul. Så jag hoppas att den, jag tyckte den var skitbra när jag såg den, och det är sällan man tycker så om något man själv är med i, tycker jag. Så det var väldigt, väldigt roligt. Det är liksom, det är 1 timme 40 minuter underhållning som aldrig är tråkigt, tycker jag. Så jag hoppas att andra tycker likadant.